Shalom, kära godingar. Nu är jag nere i pingisrummet på lägret. Nere i källaren, precis under kyrksalen som är här uppe. Idag så är det måndag. Det är första heldagen på lägret. Och vi har haft en fantastisk dag. Den började med att jag gick upp ganska tidigt och fick gå ut på möjligheten att gå ut på udden. Som ni säkert har sett redan i förra vloggen. Och jag var där och bad en stund och så kom några andra härliga vänner till mig som också bad. Så vi bad tillsammans och det var väldigt starkt och härligt. Det är en fantastisk plats, den här gården Sjöbonäs. Och jag är så tacksam för att få vara här. Sen så var det frukost, flagghissning först och sen frukost. Vi käkade god frukost, det är fantastisk mat här. Sen så hade vi personlig andakt där alla på läget spenderar personlig tid tillsammans med Gud, vilket är ett väldigt bra koncept och någonting som alla borde ha i sina liv, där vi personligen umgås med Gud, är med Gud och ber och läser hans ord, läser Bibeln. Sen så hade vi en samling, det var pastor Christian som predikade för oss och han predikade om den helige ande och ja, vem han är egentligen, att han är en person, han är ingen kraft liksom, utan han är en person som vi får möjlighet att lära känna. Sen hade vi samtalsgrupper, vi snackade om det som Christian hade undervisat om och svarade på lite frågor och ja, funderade lite. Så det var gött, sen bad vi tillsammans och sen var det snart dags för check. Och vi checkade återigen väldigt god mat, kurv var det, ugnskurv eller vad man ska säga. Ja, fantastiskt. Sen chillade jag lite, var med goda vänner. Så var det dags att ha en aktivitet. Vi hade en aktivitet där vi gjorde olika grenar egentligen. Som vi var indelade i våra lag, våra samtalsgrupper. Och så gjorde vi olika grejer. Alltså, ett exempel var att man svalde en citron typ, och den som svalde en citron snabbast, alltså man utsåg en från laget och så ja, svalde man citronen snabbast eller höll en stol längst, vilket jag gjorde. Ja, det var kul i alla fall. Sen så tog vi det lugnt, så var det fika. Och innan fikat så spelade vi typ lite amerikansk fotboll. Eller det gjorde vi efter fikat. Ja, strunt samma. Sen så åkte jag med de syskonen som jag var med på morgonen, åkte jag kanot med. Och det var en härlig kanottur ute på de fina vattnen här. Sen så gick jag faktiskt en underbar promenad i skogen med en annan god vän. Och vi fick ett givande samtal, vi pratade mycket härligt om församlingen och hur viktigt det är att man faktiskt träffas och umgås som Guds församling. Och vi är en familj, vi är inte bara en liksom, organisation eller en institution eller ett företag. Vi är inte det, utan vi är en levande, som en levande organism, som ett levande ting. Det är Guds församling, där Kristus får vara huvudet och vår ledare. I alla fall, vidare då så kom vi tillbaka till läggården efter vi hade varit i skogen och så var det snart dags för käk igen. Så vi käkade, efter det chillade vi och sen var det en samling som vi precis kom ifrån. Eller ja, kom precis från nattmackan i och för sig, men det var en lång härlig samling där vi fick umgås med Gud och lovsjunga honom och lyssna till Jennifer som snackade. Så jag är tacksam för den här dagen. Jag har också hunnit med en bastuvända nu och en nattmacka. Och nu är det dags att gå och lägga sig. Men jag bör önska dig Gud välsigna dig och Guds välsignelse. Jag önskar dig frid. Och nu är jag trött så nu ska jag gå och sova. Blessings.